Då så, då har vi bilder som kommer in här från Nebraska och vi ser hur isen håller på att ta över floden och den har brutit sig loss. Ni ser de stora bitarna där som finner sin väg under bron och får en hög fart genom floden. Här har vi bilder från New Jersey, liknande stora isblock som åker ner längs floden. Och ni kan ju se här hur människor står och tittar på. Och det är det vanliga som människor i första skedet gör, att de står och tittar på istället för att tänka att komma till säkerhet. Men det är också bra att man dokumenterar det här så att vi kan se och vi kan visa världen vad som håller på att inträffa just nu i USA. Det har varit väldigt, väldigt kallt under lång period nu, i alla fall i en och en halv vecka. Och det blir inte svalare, det verkar bli kallare och kallare. Och det här är bilder då från New Jersey som kommer in i USA. Och ni ser ju isblocken hur de formas. De säger att regnet som har kommit igår gjorde att isen lossnade. Och ja, ni ser ju effekten utav det här. New Jersey alltså. Så vi har lite fler bilder. Ni ser hur stora blocken är. Ni ser också att de är lite blåa. Det känns lite som att det är... Här har vi bilder också från Nebraska. En annan tagning. Ja, mina vänner, så ser det ut just nu. Kärlek och respekt.